Lucka nummer 13. God morgon. Idag är det den 13 december, Lucia. Så idag ska jag och mina Lucia-bitches gå och lussa för Fredrik. Lusselelle, 11 nätter före jul. Lusselelle, lusselelle, 11 nätter före jul. Nu är vi komma så nätt före jul. Nu är vi komma så nätt före jul. Lusselelle, lusselelle, 11 nätter före jul. Lusselelle, lusselelle, 11 nätter före jul. Nu är vi komna så nätt före jul. Nu är vi komna så nätt före jul. Natten går tunga fjät runt gård och stuva. Kring jord som bubblar skuggorna ruva. Då i vårt mörka hus stiger med tända ljus Sankta Lucia, Sankta Lucia. Hej tomtegubbar så i gasen och låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar så i gasen och låt oss lustiga vara. En liten tid vi lever här med mycket möda och stort besvär. Hej tomtegubbar så i gasen och låt oss lustiga vara. God morgon! Idag är fredag. Fredriksdag. Dagens Fredriksdag. Tapp, tipp, tapp, tipp, tipp, tapp, tipp, tipp, tapp. Mina trådar tyst här i husen, tyst i husen. Alla sova, släckta är och ljusen, tipp, tapp, tipp, tapp, tippe, tippe, tipp, tapp, tipp, tipp, tapp. Sov du gott? Ja, Inte längre. jag ringde på en gång eller två. Ja, eller av erfarenhet så tänkte jag att nu letar jag fram en liten byxa.